Ja, välkomna till DTV-scenen här på Stockholm Open under tennisveckan där vi träffar näringslivsprofiler från olika bolag. Och nu har vi fin besök, Gränges vd Johan Menckel. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. För de som mot all förmodan inte känner till Gränges, berätta lite kort om bolaget. Ja, det gör jag så gärna. Gränges är ett globalt aluminiumföretag som har specialiserat sig på tunna aluminiumband till producenter av värmeväxlare. Hälften av vår affär går till fordonsindustrin och ungefär 25% till värmeväxlare för byggnader. Mm. Fordon och bygg, alltså de med fordon är ju spännande förstås. Det är en stor revolution som många spår i branschen med elbilsboomen. Hur påverkar det er? Ja, det är jättespännande det som sker i bilbranschen just nu då, och det går väldigt fort och det tycker vi är väldigt spännande. Vi är då världsledande på att ta fram komponenter till värmeväxlare. Och i bilen har du upp till 10 olika värmeväxlare. Och det som är bra för Gränges är att oavsett om det är förbränningsmotor eller om det är en elmotor så behövs det lika många värmeväxlare. Så att för oss är det så att säga ingen negativ utveckling det här, snarare tvärtom, utan det ställs nya krav på våra produkter. Mer möjlighet än hot alltså. Mm. Ja. En annan spännande sak med Gränges är att ni satsar oerhört på USA just nu. Ni gjorde ett jätteförvärv här för drygt ett år sedan. Ni har gjort massor med tilläggsinvesteringar till det. Ni har gjort ett joint venture med Mitsubishi Aluminium i USA. Varför tror ni så mycket på USA? Ja, men det stämmer, men det handlar först och främst om att vi inte fanns i USA. Och det är viktigt för oss som är ett globalt företag att ha produktion i alla våra huvudregioner där USA är en av sådana. Och därför har vi tittat länge på möjlighet att etablera oss där och vi var väldigt glada när vi lyckades förvärva det här Noranda Aluminum då. Och vi ser en väldigt stark marknad i USA. Det är också en marknad där det har få antal aktörer. Så att det finns ett otroligt starkt efterfrågan från kundledet. Och det är därför vi nu också investerar mer i kapacitet i Nordamerika. Många fordonskunder säger du, många byggkunder. Ni är ju bra indikator på, ni känner av hur konjunkturen mår i olika delar av världen. Och det här är en bred fråga, men hur skulle du beskriva konjunkturläget nu? Den är relativt god då. Asien är fortfarande bra efterfrågan och det är ju där egentligen den starkaste tillväxten är, även för Gränges. Man räknar ju med att Asien kommer ha betydligt högre BNP om ett par år och den står redan för hälften av världens BNP. Amerika har varit bra för oss. Det har varit bra generellt sett, bygg och även fordon. Och Europa har förbättrat sig. Så att jag skulle säga att generellt sett så har man någonstans 3% tillväxt och det är ganska bra. Slutligen Johan, jag vet att du har varit jätteduktig, eller du är jätteduktig i tennis, spelar mycket. Kul att vara här och kolla på tennis. Det är jättekul. Jag älskar att vara på Stockholm Open. Jag har varit här som bollkalle och som funktionär och jag älskar att vara här och titta på tennis. Så det finns ingen tennisarena tror jag som skapar en sån härlig tennis. Atmosfär som Kungliga och Stockholm Open. Jag har pratat med några andra gäster här på scen faktiskt om kopplingen mellan idrottsvärlden och näringslivsvärlden med någon slags tävlingsinstinkt. Man vill vinna, det gäller att sätta upp mål och så vidare. Mm. Kan du se den kopplingen också? Ja, det finns definitivt likheter. Och sen tennis är ju väldigt en väldigt tävlingsfokuserad sport. Då, och, fast individuell sport. Mycket individuell också. Det är inget lagsport, det är det faktiskt inte. Men absolut en koppling sportmässigt generellt. Sen så har ju tennisintresset blivit extremt stort kan jag tycka bland näringslivet de sista åren, i alla fall i Sverige. Tack Johan för att du kom hit. Ja, tack snälla. Fint.